Figge har en ganska bra skägg, men han vill väl nog inte raka av skägget utan annars. Men det är väl nog Joel, tror jag. Här i detta gänget så är det det. Annars är det Kristoffer Persson som leder oss. Men nu är Joel här och 10 år på ryggen äldre än mig då, så att han har ett försprång. Så är det åldern, det är inte generna? Nej, jag har ju påstått att det är åldern. Jag har hållit på här en av vecka i alla fall och försökt spåra fram någonting. Om vi ser en riktigt fin så ska vi se Joel här borta. Han har ju någon helt magisk. Vi pratar om din mustasch. Ja, just det. Det där är en 2-3 dagars. Vi jobbar med en 2 veckor sedan. En 2 veckor. Jag har väl inte den bästa mustaschen, men jag får väl lite färg också. Och den kommer väl synas på bild förhoppningsvis. Men man har ju en hel månad på sig sen när november börjar, så förhoppningsvis kan jag bidra med någonting. Lukas, hoppas jag. Vi hoppas vi har mycket målarfärg och grejer med oss så att vi kan fixa någonting på unga Lukas här. Men han har väldigt bra lugg i alla fall. Oavsett om det nu är genetiken eller åldern som definierar förutsättningen för en riktigt prydlig mustasch, så tycker alla i Frölunda att de vill dra sitt strå till stacken. För efter den välrakade starten på månaden så växer en mustasch fram som ska öka medvetenheten om mäns hälsa. Oj. Det är slimmat. Det är lite tabubelagt hela området runt där med testikel- och prostatacancer. Och vi försöker komma ut så att folk kan känna att de lättare kan öppna upp och prata om det. Och just där hjälper det kanske mustaschen, hjälper att släppa lös lite. Liksom. Varför har du en sån här mustasch? Eller du kanske får en gliring för att den är rolig eller snygg eller vad det är. Men att man öppnar upp för att kunna prata om ämnet. Så att vi försöker göra något viktigt i det hela. Jag har en bekant som har drabbats. Ja. Men det är en viktig grej att kunna vara med och bidra med det man kan, självklart. Och, det är många som har någon i sin närhet som har drabbats, helt klart. Som vi syns ganska ofta i media och tidningar och sådär, att vi bevisar att vi är med och stöttar. Så att det är jätteviktigt. Ja, PR-tricket är så fall som det gör att det går till en väldigt god sak. Vi känner ingenting på det här, utan det här är helt och hållet Movembers grejer och vi är bara glada att få hjälpa till. Spontant, känns det som att du kommer trivas med det här? Alltså det är ju läckert nu när det är liksom fixat sådär, men det här är ingenting jag kommer att göra varje dag. Så det kommer nog få växa ut. Oj, snyggt! Wow!